Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte göra några videor som visar någonting som heter Student Matrix. Ett antal små skript som jag använder för att hålla reda på bedömningsmatriser eller kunskapsmatriser eller elevmatriser. Vad man nu vill kalla dem. Det är en samling med eller någonting jag använder för att hålla reda på kunskapskrav eller saker jag vill bedöma i de kurser jag håller. Så jag har en sån matris för varje elev jag har. Och det är ett ganska fiffigt sätt att hålla reda på vad eleverna kan eller inte. Det gör det också möjligt att visa eleverna hela tiden vad jag tycker att de kan. Att de har visat att de kan. Så att de kan liksom följa upp det själv. Nyligen så la jag in nya funktioner i Student Matrix. Som gör att elever själva kan sitta och uppdatera och visa vad de tycker att de har koll på i sina matriser. Och jag har gjort det så att de får en egen kopia av matrisen. Eller det är ett eget blad, det är en flik i matrisen. Där de sköter sina saker. Och kan uppdatera och markera vad de tycker att de kan. För det är värdefullt också. Och sen finns det en annan flik där jag som lärare samlar betygsunderlag. För det är jag ännu inte redo att låta eleverna göra. Så, i den här första videon tänkte jag visa hur man kommer igång med Student Matrix. Och liksom startar upp sina dokument där. Vi kommer titta på något som heter, eller jag kallar för ett masterdokument som liksom samlar ihop alla matriser för eleverna. Om du är nyfiken på lite mer bakom det här projektet så finns det en projektsida på det som heter github.com. Om du söker på Student Matrix så kommer du dit. Här finns källkoden för de här skripten. De är fritt tillgängliga. Du kan liksom ta dem och sprida dem vidare, förbättra dem och göra ändringar som du vill. Om du håller på med programmering eller så. Det här kallas för open source, att man delar med sig inte bara av färdiga resultatet utan hela processen också. Det är ett sätt att säkra att det man gör blir fritt tillgängligt för andra. Ja, så vi ska kolla på hur man startar ett masterdokument. Lättaste sättet att göra det är att gå till den här adressen. Man utgår från ett Google-dokument eller Google-kalkylblad jag har startat. Och kopiera det, för det är det snabbaste sättet. Det har en jättelång URL, men jag har gjort en liten URL här. tinyurl.com/studentmatrix-master. Så kommer det till det Google-dokumentet. Vi ska se, jag kopierar här och sen klistrar jag in i en ny flik i min webbläsare. Om du är obekväm eller ovan vid att använda Google-dokument eller Google Drive eller vad man vill kalla det för. Testa det lite grann först och kom tillbaka till de här videorna sen. För att jag utgår från att du är någorlunda bekväm med att använda Google-dokument. Det är inte svårt. Det är som att använda ett vanligt Office-paket, men det är online om man gör det i en webbläsare istället. Alla funktioner finns inte riktigt, men liksom, det mesta fungerar precis likadant. Här då har jag en master template. Här finns alla funktioner och allt fiffigt inlagt. Och den här utgår jag från och kopierar en gång för varje klass jag har, och du kommer förmodligen göra samma sak. Och här samlar jag elever och deras matriser, länkar till deras matriser så att jag kan hålla reda på det. Du kan se att det dyker upp en meny, Student Matrix meny här som man kan använda. Här finns alla skripten jag har gjort i ordning. Men under File och Make a Copy så finns då. Eller så kan du skapa en kopia på det här. Den får heta för mig Student Matrix Demo. Okej. Så får man upp en kopia här. Trevligt. Tänker jag stänga ner den gamla. Så. Och här igen ska det dyka upp en meny när allting har lästs in och blivit klart där. Fint, fint. Så. Här är vi nästan klara. Det är ju jättetrevligt. Jag tänker ändra en eller två saker först innan vi är klara. Jag har i min Google Drive gjort en mapp som heter Student Matrix colon demo, tror jag den här heter. Jo, här har vi namnet på den. Och jag tänker att den här klassen jag har här, för jag samlar en klass i det här dokumentet. Alla de filerna och grejerna som skapas här, de ska hamna i den här mappen. Så jag tänker börja med att gå in här i Student Matrix och ändra en inställning under settings här. Nu kommer jag få upp en ruta där jag bekräftar att jag vill använda de här skripten. Tänker jag, ja, okej, på den. Säger den, nu får du använda skripten. Trevligt, tack. Jag öppnar här igen, Student Matrix Settings. Här är olika inställningar för Student Matrix.
Allt här är inte jätteputsat och jättefint. Ber om ursäkt för det, men det funkar i alla fall och det är inte så dumt. Här, under fliken Global så har vi globala inställningar. Till exempel en folder to use for this class. Och då vill jag använda då student matrix colon demo. Om det inte finns en katalog som heter så här, en mapp som heter så, så skapas den sen. Så att du behöver inte bry dig om det. Spara. Så, configuration save. Trevligt. Då är vi redo här egentligen. Vi har ett masterkalkylblad och vi är redo att skapa en matris som vi vill använda för den här klassen i den här kursen jag undervisar. Men det gör vi i nästa film, för jag vill hålla de här så korta som möjligt, för att då kan man kolla på fler videor istället för långa videor. Vi ses i nästa video. Hej då!